Den är väldigt mystisk och den är väldigt rolig. Den är extremt rolig. Väldigt rolig. Man undrar hela tiden så, vad betyder det där? Vad händer nu? Ja, det är väldigt, väldigt spännande. Mm. Det är en underbar ensemble, det är en underbar föreställning. Mm. Och väldigt snygg. Väldigt det har jag tänkt på. Alltså ja. Det är liksom jättesnygga scener och hela scenografin. Ja, allt är jättebra gjort. Ja. Och det är en väldigt spännande ny tolkning av... Det är en otroligt bra bearbetning och tolkning. Den ser väldigt rolig ut. Varsågod. Kostymerna tror jag kommer vara jäkligt snygga. Ja, och det händer liksom mycket på scenen. Mm. Det är otroligt... man är tacksam för att man får vara med i ett sånt här. När man är i denna åldern och gör det. Jo, jag tycker den passar för alla åldrar skulle jag faktiskt säga.